Det är fortsatt stökigt på börsen till följd av coronaviruset och de åtgärder man sätter in för att begränsa smittspridningen. För samtidigt som man gör det för att stoppa viruset så får det också stora konsekvenser för tillväxten. Osäkerheten i närtid är hög om hur hårt det här kommer slå både mot enskilda bolag men också mot arbetsmarknaden och mot konjunkturen. Samtidigt så jobbar ju centralbanker och myndigheter världen över dygnet runt med att hitta rätt åtgärder för att få ekonomin på fötter och stötta de branscher som är mest utsatta. Vi bedömer att det här förr eller senare kommer få effekt på både tillväxten och gjuta mod i aktiemarknaden. En konsekvens av den stora osäkerheten som vi bland annat ser för svensk del är att fler och fler bolag ställer in eller sänker årets utdelning, bland annat svenska H&M. När det gäller utdelningen så brukar det normalt sett vara en negativ signal att sänka den eller att plocka bort den. Men i det här läget så handlar det snarare om att man visar ansvar. Det är bättre att behålla pengarna i kassan och på så sätt förbereda sig för tuffa tider än att dela ut en påse pengar till aktieägarna. Det kan också vara så att när det här så småningom lugnar ner sig så kan vissa bolag åtminstone istället komma och lämna en extra utdelning. Den här veckan släpps preliminära inköpschefsindex för både industrin och servicesektorn i USA och Europa. Inköpschefsindex mäter aktiviteten i ekonomin och det här blir en av de första siffrorna som faktiskt kvantifierar avmattningen. Vi väntar oss att det kommer försvagas ganska kraftigt. Vill du ta del av våra senaste nyheter, poddar och bloggar så ska du besöka nexteconomy.se.